hej! Jo, det var ett tag sedan man spelade så tokigt som jag gjorde just nu, men det är kul att bara hitta på, som jag sagt tidigare, visst. Nu när det snart är slut på det detta året så tänkte jag man lägger till lite krångelgrejer eller vad man ska säga. Saker som man har jobbat med under hela året i stort sett. Som jag då försökt sätta ihop med olika grejer. Ni kanske känner igen vissa saker av det jag gjorde. Men det är kul att bara liksom minnas tillbaks vad man hittar på liksom och bara köra vidare framåt.